never gonna find my way if I don't learn to let go. The past is the past, today is today, and there's things I can't control. There's circles underneath my eyes, tell the truth that I've been trying to hide. I've been waiting for you way too long, won't you come and take me?
together. And no, you ain't no friend of mine. There'll be no more tears for you now. You see, I'm moving on fast. Finally got the past to go leave this pain behind. You cut deep, babe, but you don't see. You don't care, and you don't bleed. You blow my mind like dynamite. You go boom, boom, boom. I don't need it for a second time. You got deep, babe, but you don't see. You don't care, and you don't bleed. You blow my mind like dynamite. You go boom, boom, boom. You got deep, babe, and now I know. Sweet, sweet words were off the shelf. The fuse is set, but dynamite. It goes boom, boom.
can be my guiding light. Keep me company in the night. That's all I need, all I want is for you to stay a little longer now. With arms around me like a border, like the air I breathe. I let you in, keep me warm underneath my skin. Cause I'm giving in to your touch. I can never get enough. Diving deep into the ocean. Escape with me, I'll hold you tight. Let the sparks ignite the darkness while our hearts align. Run away with me, leave it all behind. We're estranged from limitation when we free our minds. Do you think we could lose control? Get lifted when we lose it all. We can be in this crowd, feel the music ringing out. People round us singing loud. It's just you and me right now. It's just you and me right now. Do you think we could lose control? It's just you, me right now.
Do you think we could lose control? Ja, gänget. Välkomna tillbaka till ytterligare en dag på Dreamhack och in i Intel-montern. Jag väntar bara några sekunder på att staketen ska röjas undan här inne. Det är som sagt sista dagen på Dreamhack. Jag har massa priser kvar som jag vill bli av med idag under dagen. Jag vill inte ha en enda pryl kvar överhuvudtaget. Så jag tänker att den första tävlingen som vi kommer köra, vi kommer spela en CSGO, en mot en på A-map. Vi kommer spela bäst utav 11 runder, alltså försten till 6. Första pris för den killen eller tjejen som under speltiden får flest antal vinster i rad. Slänger jag ut en liten mini-PC, värde till 6000 svenska kronor. Vill man se hur den här mini-PCn ser ut så har vi den uppsatt på Vive-stationen som vi har där nere. Då kan ni se exakt hur liten den är, för den är satan mig den minsta datorn jag någonsin har sett. Så det här är vad vi spelar om på första tävlingen. Vi har redan två utmanare på varje sida, så vi kommer spela en match. Kommer att spelas på högersidan, en match kommer spelas på vänstersidan. Och det gäller det som sagt att vinna så många matcher i rad som man kan. Vinner man sin match så vill jag ha att kungarna, eller herrarna på teppan om man ska säga, sitter på de två datorerna som är närmast mig. Så kommer man ut som utmanare och tar över kungapositionen, så flyttar man in till mittersta datorn. Alla med på grejerna? Grymt! Då sätter vi igång helt enkelt. Så fort man är klar på sina stationer så öppnar man bara konsolen och skriver in 1-0-1, alltså 1-on-1 i konsolen. Så startar servern automatiskt igång nästa match. Ja, då sätter vi igång. 1-on-1. Öppna konsolen. Så. Ja. Då ska vi hoppas att vi får igång matcherna. Ja, då ser det ut som att första matchen här på min höger sida har startat igång. Tävlingen går som sagt alltså nu då ut på att spela en mot en, och det gäller att vinna sin match och sen även att sitta kvar så många matcher i rad som man bara kan för att samla på sig så många vinster som man kan. Vi kommer hålla på och spela den här tävlingen fram till 12:30, så en dryg timme, så det kommer definitivt finnas chansen för alla som vill vara med och lira. En match kommer inte dröja mer än kanske en 3-4 minuter, någonting sånt. Efter det så slänger vi upp en ny utmanare uppe på scenen. Ja, då ska vi se. Högermatchen ser ut som att den precis kommer igång. Vänstermatchen har vi redan igång. Där har vi ställningen 4-1 till utmanaren som sitter längst ner i montern. Ja, utmanaren är nere. Han kommer fram till en matchboll. Han leder matchen med 5-1. Han behöver alltså bara nu då en runda till för att vinna matchen. Ja, där tar matchen till och med slut, så att vi får en kung sittandes här uppe. Han får flytta upp till den första stolen uppe med mig här. Utmanaren, tack för att du var med och lirade med oss här uppe i montern. Nästa utmanare får ta plats. När man kommer upp på scenen så får man en, kanske två minuter på sig att fixa ordning sina inställningar. Vi rör helst inga upplösningsinställningar, utan bara det mest vitala i form av kontroller, sens, om man vill ha något fancy sikte eller så överhuvudtaget. Feel that body shake and the heat between your
Ja, andra matchen här borta. Där ser det ut som att vi har en 5-0 ledning för utmanaren som sitter längst ner i montern. Han behöver nu då alltså bara en enda runda till för att kamma hem för sin första seger. Ja, hans motståndare är bara nere på 16 HP, så något endaste skott till behövs, annars har, sen så tar han hem matchen. Är ni redo att köra här borta, grabbar, eller? Redo att köra? Då skriver du, öppnar du konsolen och så skriver du one on one i konsolen. Ja, då sätter vi igång högermatchen också. Här borta ser det ut som att vi får upp en kung sittande uppe på första stolen. Han har nu då en vinst i rad, om man nu kan ha en i rad, men det är det han har i alla fall. Ja, vänstermatchen här borta, där har vi en 2-0-ledning, nu en 3-0-ledning för våran utmanare, så det kan komma att bli en kungabyte direkt här borta på vänstersidan. Ja, Glocken brukar inte funka superbra mot en AK. Utmanaren tar sin fjärde raka runda, han leder matchen med 4-0, lika snabbt upp till en 5-0-ledning. Ja, vi får en snabb match på vänstersidan. Där får vi en ny kung som får flytta upp på första platsen här uppe vid mig. Nästa utmanare som står på kö där, bara hoppa upp och börja sätta dig och fixa ordning dina inställningar. Så ser det ut som att högermatchen satte vi precis igång här nu då. Då är det försten till 6 runder som gäller, även det för de grabbarna. Och som sagt, vi tävlar om ett första pris i en Intel Nuke mini PC som står här framme på scenen, framme med mig. Det är ett värde utav 6000 kronor och förmodligen den minsta datorn jag någonsin har sett. Ja, så vi har två sittande kungar här uppe med bara en vinst var. Det gäller som sagt nu då att komma upp på scenen och klå den sittande kungen för att få ta över hans plats uppe på tronen. När man väl sitter sen uppe på tronen så gäller det att ta så många vinster i rad som man bara kan. Är man den personen sen som vid tävlingens slut har flest antal vinster, så tar man med sig våran Intel Nuke mini PC. Högermatchen är vi framme vid en 3-lika ledning. Vänstermatchen väntar vi fortfarande lite på inställningar från grabbarna där. Ja, dagens första AVP på högersidan lönas inte. Där går våran sittande kung fram till en 4-3-ledning. Är vi redo att köra här borta, grabbar? Gött, då skriver vi... Ja,
Ja, vänstermatchen sätter vi igång där. Högermatchen är vi framme vid matchpoäng för våran sittande kung. Han leder matchen med 5-4. Han blockar upp en AWP. Första skottet blir miss. Ser ut som att han väljer att hålla kvar AWP:n just nu. Behöver bara vinna en enda runda till så har han vunnit matchen. Han gör det med ett AWP-skott och vinner matchen där. Då har vi en kung sittandes med 2 vinster på min högersida. Ja, vänstermatchen är igång. Där har vi en kung med en vinst hittills. Andra sidan har vi en kung med 2 vinster. Där sätter vi också igång matchen alldeles snart. Ja, vänstermatchen där är våran sittande kung uppe vid en 4-1 ledning. Det är försten till 6 som vi jobbar. Ja, ett snyggt AKHS så är han framme vid matchpoäng. Han behöver en runda till för att ta hem matchen. Vad sa du, Rolf? Ville du kasta tischer? Ja, okej. Ville du kasta tischer? Är det någon i publiken som har lite tischer eller? Inga som vill ha t-shirt, ingen som blir glad för det. Lägg ner skiten igen. Sicken kastarm han har också ute. Naturliga arkbågen på den. Ja, vänstermatchen har blivit avgjord. Där får vi upp en ny utmanare. Kungen där uppe, han sitter på två vinster. Vi ska bara fixa ordning hans headset här på vänstersidan så sätter vi igång matchen så snabbt som möjligt. Högermatchen är igång, där har vi ställningen 2 lika. Där har vi en kung som sitter på 2 vinster. Ja, vi har högerbanan. Där tar matchen slut. Kungen vinner matchen med slutställningen 6-2. Nej, det är till och med utmanaren som vinner matchen med 6-2. Så vi får en ny kung sittandes här uppe. Nya utmanaren är på väg upp. Man får 1-2 minuter på sig att fixa om sina inställningar. Är vi redo för att köra här, grabbar, eller? Då kan vi starta om servern. Han är redo. Ja, då sätts vänstermatchen igång. Där har vi kungen på 2 vinster på den sidan. Högersidan har vi en ny kung, så ännu är inte någon kung som riktigt har dragit iväg med ett par vinster. Vänstermatchen där springer kungen fram till en 2-1-ledning. Det är bäst utav 6 runder som vi kör på.
Sen kan jag även tipsa gänget här inne i montern om att lite senare idag så kommer vi att köra ytterligare en CS-tävling. Den kommer starta igång klockan 14.30, alltså 14:30. Då kommer vi köra en 2-mot-2-tävling här inne i montern. Så har man en polare eller så som man vill ta med och lira med, så är man välkommen att komma hit klockan 14.30. Då kommer vi spela CSGO 2-mot-2-tävling. Även den i King of the Hill-format med läckra priser i potten. Där tar matchen slut på vänstersidan. Kungen vinner sin tredje match i rad. Han vinner med slutsiffrorna 6-1. Nästa utmanare är välkommen upp på scenen och ta plats. Han får en minut eller två på sig, fick ordning sina inställningar. Efter det så måste vi köra igång. Då har vi även live på den andra matchen. Där sätter det igång. Där har vi bara en kung med en vinst än så länge. Pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on. Put your digits, brings up to the moon. Ja, vänstermatchen ser ut som vi sätter igång. Där har vi alltså kungen kommit upp i tre raka vinster. Högersidan är matchen också igång. Där har vi kungen som är uppe i 3-0 i den matchen. Där ser vi även en av två spelare som föredrar M4 framför AK:n. Och skillnaden på de två vapnen är ju att vi spelar ju på servrarna med armor. Skulle man sätta ett skott i huvudet med AK:n så brukar motståndaren dö. Så gör man det med M4 så händer inte riktigt det. Ja, kungen knappar igen på vänstermatchen. Ställningen är 3-2. Högersidan, här har kungen sprungit fram till en 5-2-ledning. Så han behöver en sista runda för att vinna matchen. Han gör det med ett M4-skott och tar sin andra match i rad på högersidan. Nästa utmanare är välkommen upp i montern och sätta sig ner. Ja, vänstermatchen är fortfarande igång. Där ska kungen försöka rädda tre stycken matchbollar till från utmanaren. Utmanaren behöver bara en enda runda till för att vinna matchen. Ja, det räcker inte den rundan för utmanaren. Kungen tar nästa match, plockar upp en AV. Byter snabbt över till AK:n. Han behöver som sagt ha två runder raka till. Det räcker inte. Vi får en ny kung på vänstersidan. Han kommer upp och sätter sig på datorn närmast mig här uppe. Och som sagt gänget, det är alltså en mini-PC som vi har i, som är stora priset här idag. Vi kommer hålla på att spela tävlingen i ungefär en timme till, så det finns goda chanser att samla på sig goda resultat och kanske få med sig mini-PCn hem. We'll be right back.
vänstermatchen ser ut som vi sätter igång där. Vi spelar alltså CSGO en mot en, bäst utav 11 runder. Ja, högermatchen ser ut att vara igång. Där har kungen sprungit iväg till en 4-lottdelning. Högra kungen, han har hur många vinster? Han har 2 vinster på högersidan, han har 1 vinst på vänstersidan. Ja, vänstersidan, där springer kungen fram till en 4-1-ledning. Han behöver 2 runder till för att vinna matchen. Ja, riktigt bra spel av vår vänsterkung. Han springer vidare och skaffar sig matchbollar i den tillställningen. Ja, utmanaren på vänstersidan lyckas rädda de 2 första matchbollarna. Ställningen är nu 3-5. Utmanaren behöver ta 3 raka runder för att ta hem det. Ja, där räcker det. Där tar kungen sin andra vinst i rad. Vi tackar utmanaren för att han var med och lirade med oss här uppe i montern. Nästa grabb upp till rakning. Ja, högermatchen ser ut som jag har satt igång. Kungen, han har 3 vinster i rad nu. Det gäller att samla på sig så många vinster i rad som man bara kan. Är man den som vid slutet av tävlingen har flest antal vinster så tar man med sig våran Intel NUC mini-PC härifrån. Den här datorn är alltså värd 6000 kronor. Vi kommer hålla på att spela fram till ungefär 12.30 så att det finns goda chanser att ta sin chans och vinna PC:n. Högermatchen är vi redan framme vid matchpoäng för kungen. Utmanaren lyckas rädda första matchbollen. Ja, där tar matchen slut. Vi har en kung på den här sidan som har samlat ihop 4 stycken raka vinster vid det här laget. Vänstermatchen, den sätter vi igång här nu precis. Det är försten till 6 runder som gäller. You don't have to stay.
Ja, höger matchen ser ut som grabbarna är redo att köra igång. Här har vi en kung på den sidan med fyra raka vinster. Andra sidan är matchen i full spjut här. Där har vi en utmanare med AVP framme. Han slänger undan till Akon, vinner även den rundan och skaffar sig en 4-2-ledning i matchen. Ja, riktigt bra spel från utmanaren på vänsterbananen. Han har skaffat sig fyra stycken matchbollar. Ja, ett enda AKHS till så har vi en ny kung sittandes på vänstersidan. Han tar plats uppe på första datorn uppe vid mig. Ja, så när man kommer upp i monten här uppe så får man en liten sekund på sig, en minut eller två kanske, att fixa ordning sina inställningar. Efter det, så fort båda spelarna känner sig redo, då skriver man one-on-one i konsolen så startas servern automatiskt igång sen. Ja, vad säger vi på högersidan här? Är utmanaren redo för att köra igång snart, eller? Ja, vänsterbananen här borta. Är utmanaren redo för att köra? Ja, då kan vi starta om servern. Det är okej. Då skriver du one-on-one i konsolen så sätter ni igång matchen. Då har vi alltså en kung på högersidan. Han har fem stycken raka vinster. Vänstersidan har vi en kung med bara en vinst. Ja, då ska vi se vad vi har för ställning här i matcherna. Vänstermatchen, där har vi ställning 2-1 faktiskt till våran utmanare. Andra sidan ser det ut som matchen har kommit igång. Där har kungen fram till en 4-0-ledning. Det är första till sex runder som gäller. Kungen springer fram till en 5-0. Hoppas att utmanaren kan få med sig åtminstone en runda så han slipper få en nolla resultattavlan inför så mycket folk. Ja, en liten långsam runda här borta på högersidan. Ja, kungen tar den. Det blir en nolla resultattavlan för utmanaren.
Kungen tar alltså här sin sjätte vinst i rad. Nu börjar han samla på sig vinster nog till att kanske få med sig PC:n hem. I know you work so hard and you can't wait to get out of this basement. Andra sidan, där vinner kungen sin andra match i rad. Nya utmanaren får ta plats uppe i stolen. Bara börja tweaka ordning sina inställningar, så sätter vi igång matchen så fort som möjligt. Så fort båda spelarna är klara uppe i monten så skriver man 1-1 i konsolen, så startar servern automatiskt igång med förvalda inställningar. Ja, höger matchen sätter vi igång där. Då har vi en ny utmanare uppe i monten. Kungen på den sidan har 5 raka vinster. Ja, vänstermatchen sätter vi igång där. Där har vi en kung med två vinster på vänstersidan. Högersidan sen har vi en kung med 5 raka vinster. Ja. Nu har vi på högersidan av en kungen. Han har samlat på sig 7 raka vinster här nu uppe i monten. Hoppas jag att vi kan få upp en utmanare så att han åtminstone kan få till en utmaning. Andra sidan av matchen är nästan precis satt igång. Där har våran kung gått upp till en 2-1 ledning. Och det är som sagt en mini-PC från Intel som vi tävlar om till ett värde av 6000 svenska kronor. Nu har utmanaren plockat upp en AB. Han springer sen på offensiven med AK. Ja, genom lådan lyckas han ta den femte rundan och skapa sig en 4-1 ledning i matchen. Försten till 6 är det som gäller. Ja, börjar han bli lite kaxig och springer på offensiven runda efter runda. Det lönas inte den gången. Då verkar det som grabbarna på andra sidan också är redo för att köra. Då sätter vi igång matchen där. Här har alltså kungen 7 raka vinster på den sidan. Ja, högermatchen är den matchen som är igång. Där har kungen en 5-1 ledning. Vinner han en runda till, det gör han där. Nu har han alltså då 8 vinster i rad på högersidan. Vi får upp en ny utmanare direkt upp där. Vänstermatchen, där har vi en 5-2 ledning oavsett vad som står på resultattavlan. Och där är matchen över. Vi tackar utmanaren för att vara med och spela uppe i monten. Nästa utmanare får ta plats så fort vi bara kan.
Här har vi en kung med tre raka vinster på vänstersidan. Och tävlingen går alltså ut på att då i King of the Hill-format samla på sig så många vinster i rad som man bara kan. Ja, höger sidan där ser vi igång matchen. Där har vi kungen nu på 9 raka vinster. 8 raka vinster på den sidan. Andra sidan sätter vi igång matchen samtidigt. Kungen på den här sidan har 3 raka vinster. Sidan ser ut som att jag har en riktigt het kung sittande här uppe på scenen. Han leder matchen med 3-0 och har 8 raka vinster i bagaget. Andra sidan så ligger faktiskt våran sittande kung under den matchen med siffrorna 3-2. Han riskerar så här om han förlorar den här matchen. Då får han stiga ner från scenen. Ja, andra sidan ser det ut som att kungen har inte fått så där himla stor utmaning här uppe. Han leder den matchen med 4-0. Han behöver 2 runder till för att ro hem det. Ja, högermatchen eller vänstermatchen här borta, där har spelet tagit slut. Matchen är över. Vi har en kung som har kommit upp på 4 vinster på den sidan. Andra sidan är kungen uppe vid matchpoäng. Han tar det med en picadollrunda och vinner sin 9:e match i rad på den sidan. In the ceiling, ooh baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Ja, högermatchen sätter vi igång precis här nu. Här har vi alltså kungen på 9 raka vinster. Han har just nu toppscore här uppe i montern. Tävlingen går ut på att samla på sig så många vinster i rad som man bara kan. Kungen gör det exemplariskt genom att plocka första runda med ett M4 HS. Ja, vänstermatchen sätter vi igång där också precis. Där har vi kungen på 4 raka vinster. But you'll get me tonight.
Ja, riktigt bra liv från våran kung på högersidan. Han går på tekniken att han skjuter ett eller två skott enkel på sin motståndare så att han stannar upp lite och avslutar sen med en liten snabb burst. Ja, ett litet hacksås genom lådan. Han tar sig fram till en 4-0-ledning. Andra matchen på andra sidan. Det är också en ojämn historia. Där har kungen gått upp till en 3-0-ledning i matchen. Men nu står båda matcherna 4-0. På högersidan där går kungen fram till en matchbollar. Han behöver bara vinna en enda runda till så han vunnit med hela matchen. Ja, där går kungen upp. Vi har vår första kung som är uppe på tvåsiffriga vinster. Han har vunnit 10 vinster i rad. Nästa utmanare får komma upp i sin stol. Börja tweaka ordning sina inställningar. Så fort man är klar så skriver man till kungen att jag är redo. Så startar han om servern automatiskt. Ja, där tar den andra matchen även den slut. Kungen på den sidan har kommit upp i 5 vinster. Matchen, eller vänstermatchen ska jag säga. Den sätter vi igång just nu. Ja, andra matchen där fortsätter kungen i storstilad form. Han leder den här matchen med 2-0. Han sitter just nu uppe på 10 stycken vinster i rad. Det är riktigt, riktigt stabilt clear från våran höger kung. Han leder matchen med 4-1. Utmanaren lyckas i alla fall reducera ställningen till 4-2. Andra sidan, där leder våran kung nu matchen med 5-0. Han behöver bara en enda runda till för att ro hem med denna matchen och gå fram till sin sjätte vinst i rad. Ja, där tar matchen slut på högersidan. Kungen går upp till sin 11:e raka vinst på den här sidan. Nästa utmanare får sätta sig ner i stolen. Börja att fixa ordning sina inställningar. Så fort man känner sig redo så skriver man i in-game att jag är redo. Så startar kungen sen igång matchen. Ja, högermatchen, eller båda matcherna har vi precis nu satt igång.
Hög i matchen har vi alltså våran toppscorer för tillfället. Vi har en kung sittandes här uppe på 11 raka vinster. Tävlingen går ut på att samla på sig så många rad som man bara kan. Den personen som sen har flest antal vinster efter speltiden är slut. Han vinner med sig en mini-PC från Intel till ett värde av 6 000 svenska kronor. Får vi se på vänstermatchen, får vi se lite AVP-aktien nu också från våran sittande kung. Ja, det blir till och med AVP mot AVP. Utmanaren går vinnande ur den striden. Hur är det med publiken här ute i gänget? Är det någon som vill ha lite gratis grejer från Intel eller? Ja, här har vi folk som vill ha gratis grejer. Då får mina scentekniker här komma ut ur sin grotta för första gången på 3 dagar. De tycker det är jätteroligt och trevligt att komma ut härifrån. Vi har dem där inne på ockerlöner och det här är den enda roande grejen de får ha på hela eventet. Jag tror vi har ett gäng där borta också, gänget. Här borta. Hit bortåt får vi kasta grejer också, gänget. Här borta kommer det mer. Ja, ni ser ju, mina grabbar här uppe på scenen är helt i extas så fort de får komma ut från sina hålor. Ja, akta tv-monitorerna här nu bara, grabbar. Ja, åter till matcherna. På vänstersidan här, ja. Där har vi faktiskt matchpoäng för våran utmanare. Han behöver bara en enda sista runda till så har han slått ner kungen från tronen. Ja, nu är kungen nere på ett HP bara och där tar det slut. Vi har en ny kung som får flytta upp på den närmsta datorn uppe vid mig. Ja, vi får tacka för en god match också. Bra, grabbar. Bra. Det kan vara trevligt även ifall man precis har förlorat. Det gillar vi. Då tar vi upp en ny utmanare på den sidan. Andra sidan. Här uppe sitter fortfarande våran toppscorer kvar. Han är uppe på 12 raka vinster vid det här laget. Och jag kan även tipsa gänget om här inne i monterna. Så fort sen som vi är klara med den här CS-tävlingen så kommer vi att starta igång en Titanfall 2-tävling. 5-5 format här uppe i montern.
feel so close. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve. Ja, vänstermatchen här uppe, där har vi en ledning med 2-0 för våran utmanare. Andra sidan, där har vi en kung nu på 13 raka vinster har han. Han har även tagit de två första runderna på denna matchen. Ja, det är riktigt, riktigt stabilt spelande från våran kung på högersidan här uppe. Han har som sagt 13 raka vinster. Han leder matchen nu med 3-0. Det verkar som att han endast spelar med M4-an överhuvudtaget. Andra sidan här borta på vänster sidan. Det verkar som att våran sittande kung här uppe. Han har vänt på steken. Han leder nu matchen med 4-3. Han har AVP i handen. Vi ser om han kan pricka in skottet. Nej, utmanaren. Han utjämnar till 4-4. Andra sidan, där är kungen framme vid en 5-1-ledning. Behöver alltså bara en enda runda till för att vinna även den här matchen. Ja, där tar matchen slut. Vi har alltså 14 raka vinster på våran kung på denna sidan. Nästa utmanare får en minut eller två på sig. Fixa ordning inställningarna. På andra sidan här har kungen vunnit sin andra vinst i rad. Så att vi tar upp en ny utmanare som får chansen att lira upp i montern. Ja, då sätter vi igång matchen här uppe på vänster sidan. Här har vi en kung sittandes på två raka vinster. Andra sidan så sitter våran toppscorer för dagen. Han har 14 raka vinster. Han ligger faktiskt nu under denna matchen dock med ställningen 1-3. Och fram till 1-4. Nu riskerar han att bli nedslagen från tronen. Ja, sjukt nice spel nu här från våran utmanare. Det är bara ett eller två AKH senare så är varje runda slut. Ja, kungen vill inte vara sämre han. Nu är det ställningen 5-2, men kungen behöver ta 4 raka runder till för att vinna även denna matchen. Ja, där tar matchen slut. En varm applåd gänget för våran kung med 14 raka vinster som nu tyvärr får lämna montern. Jag vill ha ner den nu gamla kungen, vill jag ha ner på denna sidan. Den nya kungen får ta plats uppe på stolen närmast mig. Gamla kungen ska få gå och prata med min polare här lite snabbt. Andra sidan i matchen i full gång. Där har kungen på den sidan gått fram till en 5-0-ledning. Han har 2 raka vinster hittills. Counter-terrorists win. Take some time for these ones.
Ja, då kör vi igång matchen på andra sidan monten. Där har vi en ny kung sittades nu då. Då har han en vinst hittills. Matchen är den enda som är igång. Där ligger våran sittande kung under med 2-3. Ja, nu får han faktiskt se en utmaning. Ställningen är 4-2 till utmanaren här. Utmanaren behöver bara två runder till för att ro hem det. Kungen behöver sen ta fyra raka runder. Nu är vi faktiskt framme vid matchpoäng redan, så det kan bli ett snabbt skifte på nuvarande kungen här. Ja, härligt. Kungen lyckas rädda första matchbollen. Ställningen är nu 3-5. Ja, där tar matchen faktiskt slut. Vi får en ny kung sittande uppe på scenen här direkt. But I give in so easily, and no thank you is how it should have gone. I should stay strong, but I'm weak, and what's wrong? Ja, matchen på andra sidan montern verkar ha kommit igång. Där har kungen tre vinster än så länge. Han leder även denna matchen med 2-0. Utmanar redo för att köra här, eller? Då kan vi starta om servern, ja. Då sätter vi igång högermatchen också. Där har vi en helt ny kung sittande uppe på scenen. Han har en vinst hittills. Andra sidan, där är matchen också igång. Vi har 4-0 ledning och nu reducerat till 4-1 för kungen. Och jag ska även informera er alla nu som står runt om montern här att direkt efter den här CS-tävlingen så kommer vi så fort vi kan sätta igång en Titanfall 2-tävling med bland annat spelet i första pris för det laget som skulle vinna flest vinster. Det laget som vinner flest vinster i den tävlingen får med sig ett exit av Titanfall 2. Man får ett headset från Creative och man får även en Titanfall 2-tröja. Så alla i laget får de priserna. Ja, nu är det faktiskt helt jämnt skägg på vänster sidan. Där är ställningen 4-4. Det är försten till 6 som vi kör. Ja, sista skottet i magget för kungen avgör rundan. Han har gått fram till matchpoäng. Han behöver bara en runda till för att ta matchen.
Ja, han tar även den matchen. Vi tackar utmanaren för att vara med och lirade upp i monten. Ja, vänstermatchen har vi fått klartecken från utmanaren. Då startar vi om servern. Det är som vanligt bäst utav 11 runder som vi jobbar, eller försten till 6. Andra sidan, ska vi se om utmanaren är redo här borta. Ja, då startar vi igång även den matchen. Båda matcherna är i full gång uppe i monten. Båda matcherna är igång. Vi har ledning för våran kung på högersidan. Han leder med 2-0. På andra sidan där leder utmanaren match med 1-3. Han går nu fram till en 4-1 ledning på den sidan. Ja, det ser ut som att våran kung på högersidan, han leder matchen med 4-0. Det ser ut som att han kommer vinna den här matchen. Utmanaren behöver ta sig upp till 6 runder. Ja, denna rundan går även den till kungen. Han skaffar sig matchbollar. Han leder matchen med 5-0. Andra sidan, där ligger faktiskt kungen under med ställningen 5-1. Ja, kungen replikerar på den sidan i alla fall. Han räddar den första matchpoängen. Ja, där tar matchen tyvärr slut på denna sidan. Vi får en ny kung som får komma upp och sätta sig närmast mig. Den gamla kungen får tyvärr lämna tronen. Andra sidan väntar vi fortfarande på att utmanaren ska bli redo för att köra. Ja, då ska vi se om vi har matchen igång uppe i monten. Ja, vänstermatchen sätter vi igång där och nu. Andra sidan sätter vi också igång matchen. Det är försten till 6 runder som vi lirar. Ah.
Ja, vänstermatchen, där har kungen kommit fram till en 3-0-ledning. Det är första till sex som gäller. Nej, kungen ligger faktiskt under på den sidan. Han ligger under med 3-1. Andra sidan, där leder däremot våran kung. Han leder matchen med 3-0. Båda matcherna börjar som smått lida mot sitt slut. På högersidan där leder kungen med 4-1. Han behöver bara två runder till för att vinna matchen. Andra sidan, där har vi 5-3-ledning för våran utmanare. Han behöver en enda runda till. Ja, där tar vänstermatchen slut. Kungen får direkt flytta sig från kungatronen. Vi får upp en ny snubbe uppe på kungatronen på vänstersidan. Ja, då ser det ut som att vänstermatchen har vi kört igång. Högermatchen väntar vi fortfarande på att utmanaren ska bli redo. Ja, högermatchen, den sätter vi också igång här. Andra sidan, där leder våran nuvarande kung. Han leder matchen med 2-1. Drygar ut den ut till 3-1. Det är först runt till 6 som gäller. Så får jag tyvärr meddela här inne från montern att det här kommer bli de två sista matcherna som vi lirar på den här tävlingen. Så fort vi är klara efter det här däremot så kommer vi sätta igång en 5-mot-5-tävling i Titanfall 2. Med chanser till att vi vinner just Titanfall 2-spelet. Även ett headset från Creative och även sen en Titanfall 2-tisha. Och då kommer vi spela den tävlingen i 5-on-5-format. Men fortfarande i King of the Hill-format. Så det laget som heter tävlingen slut av flest antal vinster vinner alla de fem i det laget. Vinner varsitt kit ifrån oss här uppe med Intel. Med då headsetet, tishan och ett ex utav spelet Titanfall 2. Vänstermatchen, den börjar lida mot sitt slut. Kungen är framme vid matchpoäng. Ja, där tar matchen slut på vänstersidan. Vi tackar utmanaren för att han var med och spelade. Vi tackar även kungen för att han var med och spelade gänget. Där måste vi tyvärr bryta för fler matcher på vänstersidan. Högersidan kommer att bli den sista matchen som vi spelar i den här tävlingen. Så fort vi är klara med båda matcherna så kommer vi ställa in våra datorer och starta igång vår Titanfall 2-turnering här uppe i montern. Computer terrorists win.
Ja, du är framme vid matchpoäng på våran sista match I CSGO, en mot en tävlingen. Ja, och där tar tyvärr matchen slut. Våran utmanare fick tyvärr inte med sig en enda runda. Vi tackar båda spelare för att ni har varit med och spelat gänget. Och så ska vi ge ut ett pris till våran vinnare I turneringen. Jag tror att han ska stå här I närheten av mig. Du får komma fram här på scenen så ska min kollega bara hämta en kamera så ska du få ta en bild med priset. Första priset I den här tävlingen nu då, det var alltså en Intel NUC. Det här är en mini-PC som jag håller I handen till ett värde av 6000 kronor. Ska vi ha plakatet eller? En varm applåd gänget till våran vinnare I CSGO en mot en turneringen. Han vinner med sig en Intel NUC Mini PC. Stort, stort grattis och superbra spelat. Och nu kommer vi sätta I ordning våra datorer här uppe I monten. Så fort som vi är klara så kommer vi köra igång med en Titanfall 2-turnering I 5-5-format I King of the Hill. Man ställer sig upp fem personer på varje sida utav monten. Spelar en 10-minuters match I Titanfall 2. Det laget som vinner sin match sitter sedan kvar uppe på scenen och får möta våra fem nästa utmanare.
Ja, gänget in i Intermonten, då kommer vi att köra igång våran Titanfall 2-tävling i 5-5-format. Vi kommer spela då som sagt ett lag på vänstersidan, ett lag på högersidan. Vi kommer spela Titanfall 2, vi kommer spela en i ett skirmish-mode. Vi kommer spela 10 minuter, kommer en match vara. Alternativt, om det är så att ett av lagen kommer upp i 75 kills, då är matchen automatiskt över. Det lag som sen vinner sin match, de sitter kvar uppe på scenen och blir så kallade herren på täppan. Så de får sitta kvar. Då tar vi upp 5 nya utmanare på andra sidan, eller vilken sida de nu då än blir kvarsittande på. Så jag vill ha upp de 5... Ja, det vet jag inget om. Det får vi se sen, grabbar. Jag vill ha upp 5 stycken utav de första utmanarna från den sidan. Ni kan få komma upp och sätta er vid datorerna. Är det så att man vet med sig att man ska fixa ordning lite inställningar, så får man jättegärna göra det. Andra sidan, ja, alltså ni gick upp innan jag sa någonting, ja. Nej, gå ner igen och... Nej, jag ska bara... Jag får en viss känsla av att grabbarna på den här sidan har spelat spelet innan. Aldrig spelat, ingen aning. Nej, okej, det är bra. Du fixar inga inställningar innan då heller, eller? Ingenting, för du vet ju inte vad du ska göra. Nej, okej. Ja, men det är bra. Jag gillar noobs. Vad sa du? Ja, det är ett MOBA-spel, ja. Ja, exakt. Ja, du kommer få en hero och så kommer du springa runt med den olika abilities. Och spelet sen då ser ut som så här. Alla 10 spelarna kommer att loada in i någonting som vi kallar för en pilot. Det är den, så att säga, ursprungsrollen som man har när man kommer in på servern. Sen så finns det då möjligheten att efter ett tag så kommer det droppa ner Titans på kartan. När man ser en Titan så kan man hoppa in i Titanen. Då tappar man lite av mobiliteten som man har som pilot. När man hoppar in i Titanen däremot så har man en helt annan firepower. När man befinner sig när man spelar som en pilot, då har man helt annan mobilitet. Man kan hoppa upp för väggar, man kan slänga ut ett rep och ta sig upp för höga kanter. Och det går att döda titanerna även om man befinner sig i pilot mode. Men däremot så behöver man kanske då equippa någonting som man kallar för anti-titan-vapen. Alternativt försöka flanka en titan, ta sig upp ovanpå och på så sätt hoppa på den och göra en helt annan skada än vad man kan med vanliga kulsprutor. Grabbarna, ni på högersidan, är ni redo för att köra igång? Lite kvar tolkar jag det som. Ja, okej. Grabbarna på vänster sidan, är ni redo för att köra? Ni är redo allihopa? Underbart. Grabbarna på högen, är ni redo för att köra? Underbart, grabbar. Då kör vi igång den första matchen i Titanfall 2-turneringen i King of the Hill-format i Intermonten. Vi ska spela ett game mode som vi kallar för skirmish. Det går ut på att eliminera sina motståndare så många gånger som man bara kan under en 10 minuters period. Skulle något av lagen komma upp i 75 kills så är sen matchen automatiskt över. Vill man följa våran action här inne i monten så kan man titta på monitorerna nere på varje enskild spelare. Alternativt uppe på stora skärmen där vi kommer hoppa runt lite bland spelarna. Ja, då har vi countdown. Vi har 5 sekunder innan alla spelarna kommer få hoppa ut till farkosten. Och då börjar gamet direkt. Yeah.
Ja, då är vi inne i matchen. Vi har spelat en minut till matchen. Vi har en 5-2-ledning hittills för vårt lag på vänstersidan. Än så länge så är det ingen av spelarna som har hittat en titan att hoppa in i.